Det är underbart att se mot havet. Brusar rullar till stranden. Jag njuter av att ta mig till havet. Det finner delfinernas djur. Jag njuter av färden med färjan över. Solen skiner och strålar. Vågor rullar in mot land när jag somnar. Gott på natten när havet brusar som stillsam. Jag och dem så var glada i ängen på stranden. Härlig frisk luft. Jag saknar min underbar pappa. Och han ligger i havet och tänker på sin dotter. Det blåser en vind.